Uppgift nummer två i en geometrisk talföljd är det första talet 5 och kvoten är 3. Så A är lika med 5 och kvoten är 3. Så beräkna den tionde talet. Så tionde talet så har vi. Det första talet kallar vi för A sub 1. Så vi har 5 multiplicerat med 3 och upphöjt till 0. Andra, 5 multiplicerat med 3 och upphöjt till 1. Ni förstår ni kanske. Så om vi fortsätter den, så 10 är det 5 multiplicerat med 3 och upphöjt till 9 istället. Så har vi en miniräknare. 5 multiplicerat med 3 och upphöjt till 9. Och det är 98415. Okej, B. Beräkna summan av de 10 första talen. Så, där är A. Vår B nu då, summan S av 10 är lika med A. Jag skriver formen först. S av n är lika med A multiplicerat med K, upphöjt till n, så tar jag med 1. Dividera med K, så tar jag med 1. Så S av 10 är lika med första 5. Multiplicerat med K som är 3. Upphöjt till 10, så tar jag med 1. Dividera med K som är 3, så tar jag med 1. Så har vi 5. Multiplicerat med 3, upphöjt till 10, så tar jag med 1. Dividera med 2. Eller ni kan skriva naturligtvis 2,5 där. Ändå är 2,5. Så gör jag med min miniräknare. 2,5 multiplicerar med i parentes 3 upphöjt till 10. Så 3 med 1. Så får jag 147 620.